GameStop-aktien rusar på börsen. Senaste tiden är den upp 240%. Vad är det som händer i GameStop? Jag förklarar. Vi börjar med att GameStop, det är affärer som säljer fysiska spel. Problemet är bara att folk handlar spel online och därför går det jättedåligt för GameStop. Det här ser flera blankare. De lånar massa GameStop-aktier som de sålde. Och sen så hoppas de på att när aktien går ner till typ noll, då ska de kunna köpa tillbaka aktierna billigt och göra en stor vinst. Det är vad blankare gör. De tror aktien ska gå ner. Sen kommer Roaring Kitty. Han tror inte alls på att GameStop ska gå ner. Han pushar upp GameStop-aktien och pratar gott om det. Och folk älskar det här. Hela världen börjar investera mot GameStop och pressar upp aktiepriset. Och här så blir det man kallar för en short squeeze. Blankarna, de förlorar fruktansvärt mycket pengar. Flera av de hedgefonderna går i konkurs. Och folket vinner typ. Men vad var det som hände sen? Jo, det blev en film om det här. Dumb Money, ni som inte sett det, kan varmt rekommendera. Vad hände med GameStop-aktien då sen? Jo, men efter den här initiala uppgången så, ja, när blankarna är borta och aktien går vidare så går den långsamt ner för att det går inte så jättebra för GameStop. Och nu kan man tänka sig att blankarna efter allt man varit med om inte vågar gå in i GameStop. Det finns hur många aktier som helst att blanka, man måste inte göra det i GameStop. Men, tro det eller ej, de har samlat modet, de är tillbaka och blankar aktien. Och för några dagar sedan så kom det också. Roaring Kitty är tillbaka på Twitter, la upp den här bilden utan någon mer text och det räckte för att börja pumpa upp aktien och det här ger svallvågor. För bara på de här dagarna så har short seller, alltså blankare på engelska, förlorat 2 miljarder dollar på den här uppgången. Mycket händer just nu. Innan jag går igenom de främsta två anledningarna till att investerare går in i GameStop just nu, glöm inte att följa oss Nordnet Sverige. Jag vet att jättemånga av er som kollar på våra videor inte följer oss. Och det är synd för ni missar de här gratis utbildningsvideorna som jag vet att ni uppskattar. Så gå in och följ oss. Nu tillbaka till GameStop. Det finns två anledningar att investera i GameStop. En anledning kan vara att man tror på affären. Alltså att GameStop kommer gå bättre. Däremot, försäljningen väntas ju minska kommande åren. Och de gör jättestor förlust. Men analytiker väntar sig att de ska göra om affären och att de kan göra lite vinst 2024, 2025 och lite mer 2026. Men det är jättestora problem för GameStop, så det är hyperhög risk. Jag kan inte betona nog hur mycket risk det är. En annan sak som man kan göra om man är mer kortsiktig, och jag tror det här är det vanligaste, det är att man tänker sig att det ska bli som 2021, att blankarna måste täcka upp sina positioner, aktien går upp jättemycket och man kan tjäna pengar. Kom bara ihåg, var det på grund av det här blankarna som du köpte GameStop-aktien för du ville ha en short squeeze? När blankarna väl lämnat, när short squeezen är över, då måste du redan ha sålt. För sen kommer det vara ett tryck neråt om det var en short squeeze. Och du vill inte sitta kvar med aktierna när den åker neråt. Så var försiktig och om jag inte kan betona detta nog. Hela GameStop-grejen är super hög risk. Tänk på det nästa gång någon säger.